gått lite utanför våra gränser idag. Det är en fixtur för dold trallskruvning och funktionen är väldigt enkel. Fixturen greppar kring trallbrädan. Det finns en anpassad skruv för fixturen som du lägger på plats. Och skruvar med ett bits som följer med varje ask med skruv. Skruva tills det rasslar så vet du att det är på plats. Och plocka bort så har du fäst upp brädan på sidan av. Inga skruvar som kommer att gå i fötterna. Den finns för olika storlekar. Det här är den som är för våran svenska mest vanliga trall. 95-120 trallen. Omställningsbar. Till produkten tillhör en alldeles egen skruv som fräser ur hålen när den monteras. Som gör att du inte får sprickbildningar i materialet. I och med att materialet rör på sig och att infästningen är i vinkel ner i regeln. Så ligger inte belastningen av materialet på skruvskallen utan den ligger istället på hela stammens längd. Och då fördelar du trycket över brädan på ett mycket större yta. Och då kan den röra sig över. Fungerar alldeles utmärkt. Jag har själv provat det här för 2 år sedan. Inte en skruv, ingenting. Jag har världens skönaste tralldäck utanför bastun. Skulle jag inte byta ut mot någonting.